Bilsalonger är alltid fulla med fräna konceptbilar. Koncept som sällan eller aldrig når serieproduktion. Och om sanningen ska fram så glömmer man dem ganska snabbt. Men jag minns en Mitsubishi. Och jag tänkte att den där kommer aldrig bli en riktig bil. Men det blev den. Mitsubishi Lancer Evo X. X som är den tionde generationen av Mitsus klassiska rallyjärn. Jämfört med generation 9 så har tian vuxit någon eller några centimeter på alla ledder. Tak och fram- och bakflyglar är av aluminium för att hålla vikten nere. Motorn är på 2 liter och har 295 hästar. Vridet är 366 newtonmeter. Den här nya motorn är helt i aluminium och väger 12 kilo mindre än Evo 9-motorn. Interiören har fått sig ett välbehövligt lyft och Evo X känns klart mindre burkig än sina föregångare. Lite mer påkostad helt enkelt. Men som vanligt när det gäller Lancer Evo så handlar allt om köregenskaperna. Och de är kort sagt imponerande. Mitsubishi hävdar själva att Evo X är 60% styvare än Evo 9. Och den siffran är såklart svår att bekräfta, men jag kan säga att den här bilen känns extremt styv och väldigt exakt på vägen. Chassit som är helt nyutvecklat känns bredfotat och uppträdandet är helt idiotsäkert tack vare en extremt avancerad fyrhjulsdrift. Körställningen är också riktigt bra. Man sitter som limmad i de här sportstolarna. Evo X är den första Lancern som har ESP som standard, men var inte oroliga. Det går självklart att koppla ur, delvis eller helt, beroende på humör. En annan nyhet är dubbelkopplingslådan som man kallar för SST. Den funkar på samma sätt som Volkswagens DSG eller BMWs DKG och har i det här fallet 6 växlar. Lådan har 3 automatiska program och kan även köras manuellt med spakar bakom ratten. SST är tillval, standard i en traditionell 5-växlad manuell låda. Med lådan i sportläget så slänger ni växlarna hyfsat snabbt och vid nedväxlingar så får man hjälp av skön mellangas. Det är riktigt, riktigt fin vägvagn. Det märks att ingenjörerna har satt den här bilen för optimalt driv istället för optimal sladdvinkel. Den är ganska svår att få ut, men väldigt fint driv i böjarna. Ja, Evo X må vara den mest mogna Evon hittills, men den är fortfarande mer vild än tam.